Det har ju funnits kritik om osakliga påhopp under hela valrörelsen. Ett uppmärksammat exempel är när en företrädare från er rättspolitisk talesperson Linda Snecker sa att Liberalerna vill tvångsomhänderta barn som inte pratar perfekt svenska. Pratar ni internt om att det ändå är farligt att utmåla partier på ett osakligt sätt? Och vad tycker de där uttalandet? Men var det ett osakligt sätt? Johan Persson var ute och sa, kopplade ihop språktest med inskrivning i förskola om inte föräldrarna samarbetade så skulle barnen i yttersta fall bli omhändertagna. Det är klart att väldigt många människor då hör språktest och att det yttersta hotet mot de människorna är att vi ska använda socialtjänsten för det. Det men tycker är jag är inte så otroligt förenklat att formulera det på det sättet. Jag är så glad om Johan Persson tar avstånd från det här sista han sa. Jag uppfattar i efterhand att han råkade säga det. Att det inte var meningen att utspelet skulle handla om det. Men mycket av fokuset blev ju det och väldigt många människor blev rädda. Vi har ju varit ute och sagt att vi kommer aldrig acceptera det. Vi försöker ju lugna människor. Alltså men blir man inte rädd av Linda Sneckers uttalande? Man blir väldigt rädd av Johan Persson. Det är ju det. Linda har ju försökt och många andra har ju försökt motverka den rädsla som Johan Persson och Liberalerna skapade med det här uttalandet. Och jag hade önskat att fler politiker faktiskt ibland också tog ett steg fram och sa, jag råkade säga det här med socialtjänsten. Självklart använder inte vi så, svensk socialtjänst på det sättet. Jag ber om ursäkt. Det vi menade, nu vet inte jag exakt vad de menade, är att vi vill göra något slags språktest och sen erbjuder vi kanske förskola eller så. Och inte dra in det här med omhändertagande. Sätt inte skräck i människor. Jag blir så, jag tycker det är så tråkigt att man är slarvig med orden. För Johan Persson har ju gjort andra. Jag sa, frågade till exempel honom i en annan debatt, för jag reagerar lite faktiskt mot detta. Att jag frågade, du har ju aktier i en skolkoncern. Vad säger du till väljarna om det? Då kallade han mig för massa fula ord. Han skrek rakt i radion och sa att jag inte var klok. Det språkbruket tycker inte jag vi ska använda, utan han kunde ju väldigt tydligt sagt, nej men jag har precis sålt av de där aktierna. Nu låtsades han som att han aldrig hade ägt de där aktierna. Ja. Och då tycker jag, var ärlig nu. Ja, jag vill ändå gå tillbaka till Linda Snecker. Du har bråttom här, men är det inte hon som är slarvig med orden när hon förenklar någonting som Liberalerna och Johan Persson då har sagt att det var inte meningen att det skulle komma ut på det sättet? Hur var det meningen att han skulle komma ut då? Precis. Jag hade önskat, kan inte han säga då, eftersom han själv lyste socialtjänsten och sa att det handlade om språktest och förskola. Jag hade så önskat att han kom ut och sa, hörni, det är ett missförstånd. Vi ska självklart inte använda svensk socialtjänst på det här sättet. Det är bizarrt att rikta den typen av hotbild mot våra socialsekreterare genom att komma med det här förslaget. Jag tar tillbaka det. Jag önskar att jag och Johan kunde ta varandra i hand om det och säga, det är ett stort missförstånd. Kan vi inte göra så istället? För nu har människor blivit oroliga efter att Liberalerna gjorde det här utspelet.